Ja, hej och välkomna till Krigan Oben tar en titt på Paranautical Activity. Ja, det är det spelet som ingen kan köpa på Steam längre. Och vad då inte kan köpa på Steam längre? Jo, det är som så att det var ju någon som gjorde bort sig där på de som hade utvecklat spelet och gjorde någonting man inte får göra, och ja, så blev de totalt blockerade från försäljning på Steam, och jag fick ändå tag på en kopia efter det. Hur då? Jo, Paradise DK gör en liten shoutout för. Jo, för han gjorde att jag kunde få tag i det här spelet ändå, då han hade en giveaway med nycklar som han fick tag på innan de vart blockerade. Så då blev det som så att jag vann en kopia. Och nu ska vi ta och kika lite här. Ska vi se här. Jag är inte särskilt bra på det här. Åh, tjena, hej då. Nu ska vi se här. Dum-di-dum. En av fyra kvar är nästan dö, som man tror redan. Hur ska vi se här? Åh, tjena, skjuter du sådana du? Jag har problem med den här musen. Den ena är överkänslig och den andra är lite seg. Ja, vi försöker igen. Jag misstänker att kommer bli en kort video just för att jag säger något så fruktansvärt. Dels har jag väldigt laggigt. Flygande själva. Åh, vad lång tid jag tar för att sikta in mig. Åh, vad det tar tid. Jag kan inte ens släppa. Så. Ja, alltså jag är tvungen att vänta 3 sekunder bara för att jag måste flytta mig lite åt sidan. Då är jag död. Åh, ska vi se. Åh, vad långt är det då med den där finstyrningen? Vad är det här? En butik? Okej, okay. Och jag har inga pengar, eller har jag det? Piracy, pixel piracy, nej. En Zax, Doxy, vad fan är det för något? Press use. Vad är det? Doxy. Åh, redan död. Ouch. Nej, jag måste välja någon vapen som har... Kan jag göra det här så? Ja, det kan jag. Har vi någon vapen som... skjuter snabbt? Och inte behöva vara så jävla noggrann. Är det någonting kvar här inne överhuvudtaget? Dum-di-dum-di-dum. På något sätt känns det där som en boss. Aj! Testa de andra vapnen. Vi ser hur byter man vapen då. Eller är det den? Okej, det var den. Okej. Okej, jag kan alltså ladda upp kraften här. Oh, tjena, det var ju helt omöjligt för mig. Damage, speed, select. Ja, vi får se om det här går. Undrar, antar jag att jag har.
Nej, min dator är inte tillräckligt snabb för mig. Så är överkänslig. Ja, Krigan Oban tog sig en titt på Paranautical Activity. Hade vi kikat på alla vapen eller? Den och den och den. Jag kan ta kanonen. Jag försöker se om man kan få fram kanonen. Hur gör man den då? Hur får man fram kanonen då? Det där är ju... Herregud, hur dåligt. Det där vapnet passar mig bättre. Jag sitter ju fast. Va? Kan han skjuta igenom? Okej. Ta en gång till med det där vapnet. Jag kunde nästan spela med den där. Det är jag som ska vänja mig vid det där. Haha. Ja, där bytte jag vapen, okej. Lol. Kan jag plocka upp den där eller? Ja, Krigan Oban tog sig en titt på Paranautical Activity. Tror jag det heter. Ja, det gör det säkert. Ha det gött, hoppas ni vill se mer. När jag nu går vidare i diverse olika spel och tar en titt på dem. Ha det gött. Och återigen, innan vi lägger av här, Paradise DK rekommenderar jag. Subba på hans kanal, alltså prenumerera på hans kanal och var med i giveawaysen där. Så, ja! Ses vi kanske mer även där. Ha det gött så länge! Tack och hej!